noise. Sure. Then tilted. Tilted a Taurus. Finally. Didn't look at it for a bit. Yeah. Alright. Bam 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 bam. Thank you.
God. Oh no. Absolutely not. Not in a billion. Please. Die of my little trappy boy. I mean, come here and I'm in the trap. Thank God. Un peu plus petit là. Go for this rift to go. Jag fattar inte varför jag pratar engelska.
Det är bra loot. Hashtag goodie-loody. Någon tittar på mig. Hej pappa! Ja, jag kommer. Jag kommer! Jag ska se till pappa att jag kommer alldeles strax. Oho. Okej, jag kommer alldeles strax tillbaka och äta.